jag är tillbaka! Carol här! Vi provar igen. Jag är tillbaka, Carol här, med ännu en lektion i Soiluna GDS. Gör det själv! GDS! GDS, gör det själv! Den här gången ska jag visa dig hur man lunaiserar... Hur du lunaiserar dina skor. Förvandla dina gamla skor och gör dem supercoola och fantastiska. Vi ska göra så att de ser ut som Lunas rullskridskor. Har du ett par gamla skor som du vill göra om? Ja, då ska du göra precis så här. Du behöver ett par gamla gympaskor, färgade skosnören, bokstavstämplar, fyrkantiga pärlor, lufttorkande plastlera, universallim, glitterlim, en platt borste, krukmakarverktyg. Steg 1. Borsta glitterlimmet på sidorna av skorna genom att följa sömmarna. Steg 2. Forma leran till bollar och lägg ut dem. Stämpla bokstäverna i leran. Sen skär ut cirklar med hjälp av korken på tuschpennan. Vi ska skriva Luna. Steg 3. Borsta bokstäverna med glitterlim och låt dem torka. Steg 4. Fäst bokstäverna eller symbolerna på pärlorna med hjälp av universallimmet. Steg 5. Trä i skosnörerna och sätt fast bokstäverna i varje hål. Ta det försiktigt. Innan... Vi är bäst! Jättebra! High five! Nu har du tillverkat dina skateskor med hjälp av Soiluna GDS. Gör det själv! Soiluna på Disney Channel.